som Stickan driver heter Polar och flaggskeppet ABBA. Och eftersom Björn och Benny är så duktiga låtskrivare blir de vid årsskiftet lyckliga aktieägare. Utan att packa. Och det är ju rätt lustigt att läsa världspressen då, som till exempel den amerikanska fackpressen som höjer Abbas nya LP till skyarna. Det gäller att hänga på med produktionen, att kunna följa upp Abbas framgångar ute i världen. När en låt är slutspelad i till exempel Holland måste man stå beredd med nästa. Så under tiden som Stickan samlar information om lämpliga utgivningsdagar jobbar ABBA-folket fram uppföljaren.